Vad gör du, Paula? Kastar du in grejer på vårt tomt? Nej, va? Det gör jag inte. Jag står här och håller då. Okej. Okay. Ja. Ja. Men du är på bild. När du kastar, kom in. Jag lägger dem på min. Ja, det är bra. Du får lägga dem där. Ja.